Hej igen farmor. Om du inte har satt igång lite god musik så kan du göra det när du tränar också. Det kan vara rätt trevligt. Nu ska vi ha och vi ska ta och kolla på två övningar för underkroppen. En som är en step up och den andra är för balans. Så vi ska stärka benen. Nu har ju inte vi trappsteg som du har hemma. De är ju utomhus och just nu så haglar det. Så jag tänkte jag skulle visa på den här. Hemma hos dig så har du ju en trappa. Då vill jag att du ska ta tag i handtaget där. Och du kan hålla tag också på andra sidan på väggen om du behöver. Och sen så ställer du dig med en fot på första trappsteget. Och så lyfter du precis som du skulle gå upp för trappan. Men istället för att sätta den här på andra trappsteget så kan du lyfta den. Och sen så går du tillbaka. Och sen så lyfter du den och sen går du tillbaka. Och då kan du som sagt hålla på bägge sidorna om du vill där. Vi ska köra 10. Så detta är 4. 5. 6. 7. 8. 9. Och 10. Sen kan du vila lite och sen så ska vi köra andra benet. Så då tar du och ställer dig med andra foten på trappsteget och sen så lyfter du. Ja. 3. 4. 5. 6. Sen kan du ta och ställa dig någonstans där du kan ha lite hjälp av en vägg. Eller igen så kan det vara en dörr eller ett handtag eller någonting sånt. Vi ska kolla balansen här nu. Så jag vill att du tar och ställer dig stadigt på en fot. Försök att få så mycket av foten på golvet som du bara kan. Och sen härifrån. Vi lyfter den här foten. Och du får som sagt då ta hjälp lite här av en vägg eller en stol eller vad du nu behöver här. Försök att hålla så mycket av din vikt på det benet som du jobbar med. Ja, och du kan ju sätta en timer om du vill. Det kan ju vara på 30 sekunder till att starta med. Och sen kan man bygga upp det till 40, 50 och 60. Men börja med 30. När du har kört en sida så planterar du foten på golvet och sen så lyfter du av den andra. Och som sagt, ta hjälp om du behöver. Det är inga problem. Men ju mer du kan balansera på en fot, desto bättre är det. För det gör vi ju hela tiden när vi går. Då är man ju på ett ben ofta. Ja. När timern ringer vid 30 sekunder så kan du vila. Och sen repeterar vi detta en gång till. Så då ska jag sätta upp min trappa här. Har vi den. Och sen tar jag tag i handtaget och på andra sidan. Och så ställer jag mig på första trappsteget. Och sen lyfter jag den andra. Kommer tillbaka. Vi ska köra 10. 3. 8, 9 och 10. Ja, sen kan man vila lite grann. Lyssna på god musik och sen så kör man den andra sidan. 1. Och 10.
trappan. Och sen kör vi den här balansökningen. Jag ska börja med höger här, så jag planterar min fot väl på golvet. Och sen så håller jag på en stol eller en dörrkarm eller någonting sånt där, om jag behöver. Och så försöker jag balansera och ta hela vikten på det här benet, så att vi riktigt stärker upp de musklerna. Och det ska kännas lite också. Alla de här övningarna ska kännas att de är lite jobbiga. Och det är bra. När vi har kört 30 sekunder på den sidan, ja, då kör vi den andra. Så 30 sekunder är bra att starta med. Sen så kan man ju utmana sig själv om man känner att det funkar bra. Men just nu så kör vi 30. Ja. Och där har vi kört ungefär 30 sekunder. Så det är de två övningarna för underkroppen. Du kan också köra de här 3 gånger i veckan. Kör på!